Vi ska fortsätta att titta på hur man utvärderar respirationen och nu ska vi gå vidare till koldioxid. För att göra det så börjar vi titta på mängden vätejoner som är lösta i vatten, i plasma. Och Måttet på det är pH med ett normalspann fysiologiskt mellan 7,35 och 7,45. Vi använder den här ganska ointuitiva och knöliga skalan av, av historiska skäl. Och det är bra att komma ihåg att väldigt små förändringar i värdet står för stora koncentrationsändringar. Om man går från 7,45 till 7,35 pH så är det nästan en 30-procentig ökning av koncentrationen vätioner. Kroppens första försvarslinje mot att koncentrationen vätejoner, pH, skenar iväg är Buffertsystemen. Om man tittar lite närmare på ordet buffert så kan vi tänka på hur vi använder det annars i dagligt tal. Det är viktigt att ha en ekonomisk buffert i privatekonomin. Och de flesta människor har ett lönekonto som fluktuerar. Med. Man tjänar pengar och sen så får man räkningar som kommer in under månaden och så kommer det ny lön. Men så helt plötsligt går växellådan på bilen sönder och då är man ju på väg att hamna utanför det här spannet och att det ska bli negativt. Och det får det inte göra. Och då är det bra att ha ens buffert på ett par månadslöner. Så man kan ta in lite pengar därifrån, klara av räkningen och fortsätta. En annan månad så tjänar man väldigt bra pengar av något skäl och det överskottet kan man då lägga tillbaks in i bufferten. På samma sätt har kroppen ett par stycken system för att hålla koncentrationen vätejoner inom ett väldigt smalt spann. Den har buffertsystem. Det finns ett antal olika system med fosfater, intracellulärt, proteiner, intracellulärt och i plasma. Men ett av de viktigaste systemen i blod är bikarbonat-kolsyra-systemet. Vätejoner kan alltså kombineras med Bikarbonat och detta bildar kolsyra. Kolsyra är en svag syra så den dissocierar bara delvis och befinner sig i ett jämviktsförhållande. Och det här är viktigt. I en jämvikt ökar man eller sänker koncentrationen av endera av de här komponenterna så förskjuter det jämvikten mot andra sidan av ekvationen. På det här sättet hålls vätejonskoncentrationen inom sitt smala intervall och bikarbonat kolsyra i en stor buffert. Kolsyra i sin tur har den egenskapen att den befinner sig i ett jämviktsförhållande där den kan dela upp sig i koldioxid och vatten. I vanliga fall är det här en väldigt långsam reaktion men det finns ett enzym som heter karbonhydras som nu finns rikligt av i röda blodkroppar och i njurarna som snabbar på den här reaktionen avsevärt. I närvarande av det här enzymet kan vi förenkla den här ekvationen. Vätejonerna och bikarbonaten befinner sig då i ett jämviktsförhållande direkt med koldioxid som är löst i vatten och ett annat sätt att skriva det på är p CO2 som vi såg i förra filmen. Vatten och sin sida finns i ett antal storleksordningar högre koncentration i förhållande till de andra reagenserna så att det är ingenting som kommer att påverkas av det här förhållandet så det kan vi också plocka bort ur ekvationen. Om ni nu drar er till minnes från kemin så kan vi uttrycka koncentrationen på de olika ämnena genom att sätta fyrkantiga klamrar kring dem. Och vi kan gå från en kemisk ekvation till en jämviktsberäkning genom att lägga in en konstant här. Det här förhållandet kallas för Henderson-ekvationen. Och det är ett centralt begrepp för att förstå blodgaser och syrabas. Om man sen vill krångla till det kan man ta de negativa logaritmerna av det här och då få henderson hasselbach ekvationen som man ser i många läroböcker. Men det är ointuitivt och tillför egentligen ingenting så att vi kommer inte att använda det något mer här. Alla de här variablerna mäter vi och det använder vi oss utav i kliniken. Blodet som kommer ut och har passerat lungorna kan vi, som vi sa i förra filmen, dra en blodgas på. Ibland värdena vi får ut då är pH med det här normalintervallet, PCO2, som ligger mellan 4,5 och 6, och bikarbonat, som ligger mellan 22 och 27. Det här är värden som vi använder för att förstå syra-basbalansen och respirationen. Hur det hänger ihop kommer i nästa film, men först ska jag göra en liten klinisk utsvävning. Artärblodet försvinner ut i kapillärbädden, kanske i armen, och kommer sedan tillbaka som venöst blod. Av tekniska skäl så är det mycket lättare att sätta en venflon och dra en venös blogas, skriver det, än att dra en artärblodgas. Saturation och PO2 kommer av naturliga skäl att skilja sig en hel del mellan venös och arteriell. Men alla de andra värdena ligger under de flesta kliniska omständigheter inom 5-10% samma mellan venös och arteriell blodgas. Så om man bara har klart för sig vad det är man tittar på så kan en venös blodgas vara ett enkelt sätt att snabbt bilda sin uppfattning om vad som kan ha hänt våra patienter.